Känns som att välkomna till en ny video. Och nu kanske ni undrar, vad är det här för något? Vad är det för server? Vad är det här för något ens? Kan det vara svåra? Men ja, det här. Troligen så vet ni nog vad det här är. Eftersom ni har läst beskrivningen. Men ja, det här är Smults SMP. Ja, den vi körde på för väldigt länge sedan. Jag har varit inaktiv för att min dator funkar inte och spela in med, så jag får låna min brorsas. Den fungerar att spela på, men den fungerar inte att spela in på. Så jag får som sagt låna min brorsas. Ja, det är schysst som jag spelar nu. Och det är därför också det inte kommer så mycket videos, så det inte kommer komma det tills jag har samlat till en egen data. Men lite videos, typ en i veckan kommer jag försöka spela in. Ja, och då mycket här på Smults. Så jag kommer ta och visa runt så fort jag fixat mat. Men jag kan visa er ner i tågstationen. Det här är i alla fall vår tågstation. Här är Shining Table, ja. Här är Visbergs fastighetsbyrå. Han säljer med så här moderna fastigheter. De är faktiskt ganska snygga och så. Här har vi Gangstavank. Rör du så får du en klumpiga tårtor. Det är då mitt lilla hus. Jag vet inte vad jag ska göra med det, men vi får se. Det ska nog typ ha som någon slags bank eller någonting. I alla fall, vi fortsätter här. Här har vi mitt egna radhus, Nybergsstaden. Det borde egentligen stå något annat där, men oj, just det. Så ja. Wow. Så vi åker här. Det går ganska fort här. Det går inte så fort här. Där hade vi den. Skulle det här vara bra för? Usch. Inte det hållet. Alltså vi kommer svälta snart. Så. Grupper, kom igen, vi klarar det. Och här kan vi hoppa. Kom igen nu. Egentligen får man inte göra så här, men ta inte mat. Nej, jag ska inte ta från din farm, jag ska ta från din kista. Det där kan jag betala om tillbaka någon annan gång. Men inte idag, för idag ska vi göra en video. I alla fall, vi kan faktiskt börja. I den här videon tänkte jag bara snacka om... Oj, förlåt. I den här videon tänkte jag bara snacka om vad Smults är. Och lite sånt. Ja, som sagt. Vad Smults är, hur den ser ut och visar runt. Så det här är då Risbergs matfarm. Ja, hans farm. Jag tror vi kommer göra typ någon sån här butik. Jag och Daniel har vi planer om. Normalbutik. Så det är då hans farm. Här borta så kan vi åka faktiskt. För den är faktiskt ganska cool, en sak som ligger här. Och så här har vi Redstones matshop VIP. Nej. Work in progress står det därför. Och han är ganska cool här, ska jag säga. Så. 16 fiskar, 5 iron. Jag kommer kanske köpa mat härifrån sen. Ja, här har vi hans avancerade mat. Vi drar. Vi stänger här så ni får se hur den fungerar. Den är riktigt cool faktiskt. Ja, ni ser också att jag är 27 levelar och jag ska bli 30. Inte kanske i den här videon, men någon gång video. Jag enchantade den där. Fråga mig inte varför jag inte enchantade den där, men jag fick nog så här sopig grej. Men nästa gång tror jag ska enchanta en pilbåge. Ska jag åka hit och kolla vad jag får på den. Kom igen. Och då rödljuset går egentligen när det är hög i trafik, så jag åker fel håll nu, men det funkar faktiskt, kolla. Och sen klickar man på där. Se, det funkar. Det är riktigt bra. När man kör på det andra spåret och nu är vi på höger spåret igen, så det är nice. Riktigt nice. Men i alla fall, det Smults är då. Det är då Siren som jag spelar på med Daniel. Det sa att vi kanske inte skulle släppa in så jättemånga. Den här kan vi kolla först på effektivitet. Det är i alla fall något nytt om jag brukar få. Kraft, så vi gör kraft. Oförståbarhet.
Nej, jag menar den. Helt okej. Men ja, det var då den servern som vi spelade på. Oh my god, det här ser ju så smissigt ut. Shit alltså. Det är asnyggt. Oh my god, alltså jag är helt förbryllad. Men jag vill inte att det ska bli idag. I alla fall. Oh shit, jag tror vi måste sova. Vi går in i Daniels hus och sover. Så kan jag fortsätta berätta historien. I alla fall. Så vi kom till det här stället efter vi hade spelat in. Vi började bygga hus och lite sånt. Och ha roligt. Sen kände vi vill ha fler players. Så vi bjöd in några andra YouTubers. Fast de livade kvickt. Ja. Vi var inte så lyckas. En liksom tog vi in och han sa att han kanske inte skulle spela så mycket. Vi bara okej, vi kan väl testa. Ja, och sen så... Han har inte spelat sen dess. Och jag tror vi har remakat whitelistan, så det funkar nog ändå inte. Sen en annan kom in på en annan server som är lite kändare med andra YouTubers, så han var ganska känd. Han hade typ 500 subs, så det var ja. En annan server med en annan kille som hade typ 300 subs, så det kanske var lite mer lovande. Men i alla fall, vi började ta in folk efter det sen som liva, och sen fick vi in massa folk, och sen så livade de, ja, sen så fick vi in massa folk och de är trogna, så de stannar kvar, och det är alltid stannat kvar typ en där, så ja, så här ser det ut just nu. Vi kan börja längst här bort här, där har vi då två fastigheter. Jag har inte kollat in den andra, jag tror han byggde den idag. Ja, det gjorde han, måste han ha gjort. Ja, det här är då den jag har sett. Sen har jag byggt en röd här. De här kan man då köpa av han. Där verkar vara väldigt... Nej, den var inte färdigbyggd. Så jag ska inte behöva kolla på. Så. Det är då Respace som jag spelar med. Nu heter han Respace. För man kan ju byta namn. Själv så tänker jag inte byta namn. Den är cool. Men jag är elvån. Här har vi Elias Fluffis och sitt Lensus. Här bygger då Elias och sen eller City eller Leon, jag vet inte, de kommer ge en bro till den andra här huset som kommer vara typ likadant här. Här så byggs det väldigt stora planer. Det här är då vad ska man säga, det är ja, köpcentret. Här är en massa sånt byggmaterial sånt som jag vill börja bygga på. Här har vi townhallet, eller vad man nu ska säga. Det är inte färdigt som ni ser. Jag vet inte, alltså. Jag tror det inte ska vara så jättehögt. Det är typ så här högt. Det ska inte vara så här i världens längsta torn. Jag tror det är nästan. Jag vet inte om det är färdigt. Det kanske är färdigt. Kanske ska se ut så här. Det ser ut som att det ska sitta något här. Ja, men kanske gör någon så här liten tak eller något sånt, så blir det färdigt och ser lite, ja, lite ut. Snyggt ut. Men i alla fall, vi fortsätter här till en hamn som heter då Risberg och Lundsand. Men det är en hamn då. Där man kan köpa tidigt. De är väldigt små, men det är liksom så här hamn, hallå. Det är typ här railroaden kommer komma in ifall vi har någon. Jag tror vi har den där railroaden, den skulle gå, men jag tror jag kommer fråga dem andra ifall vi ska flytta den helt och hållet, och här har allt funkat upp, men jag bara flyttar den in till Nether och den där liksom bara går i staden. Men i alla fall här, vi kommer bygga lite piratskepp här, så kommer det kosta en del, men det var ganska nice, eller inte ganska nice, väldigt nice. I alla fall, vi fortsätter hitåt där mest byggda hus. Ja, de lite som bygger lite innan bygger här. Det är liksom de första. Jag vill också säga att Redstone 327 bygger någonstans, jag har ingen aning vart. Och sen Q75 tror han heter. Ja, Q77, så säger man. Han bygger också någon annanstans, men i alla fall. Här har vi mitt hus som vi kanske bygger på i det här avsnittet, så jag vet inte. Alltså, jag är ganska nöjd med den framsidan. Det liksom håller fortfarande kraven, och det är snyggt.
Ja, men vi fortsätter vår vandring. Oj. De här vägarna är typ vanliga vägar där borta. Sen går det över till stiger här. Fina, fina stiger. Här har vi Chasas hus. Tja, räcker. Chasa då där. Har vi Chasa? Ja. Säg hej. Hallå. Nu stänger vi fan där. Ja, hej då. Hej då, Chasa. Det är då hans hus. Det är inte färdigbyggt, men jag hoppas att han bygger färdigt när som helst. Här har vi då Daniels hus, det mest medievalaktiga huset. Och varför inte vi har byggt medieval där borta? Eller jo, jag har byggt medieval. Det var för att, eller köpcentret eller så. Eller det där, eller de där. Det är för att, kolla här, det där huset och det där huset. Det där huset är snyggt, det där huset. Det här, de här är typ så här mitt emellan medieval och det där. Och det var det vi ville ha. De där ser lite skumma ut. Jag tror kanske jag kommer bygga någon mur där eller någonting. Så det inte ser så här blandat ut. Men liksom de här tycker jag funkar helt och hållet. De här funkar helt och hållet. Hamnen. Men de där är lite för utstickande. Men ja, som sagt, man kanske kan dölja dem på något sätt. Men jag det är då medieval. Först tyckte jag vi skulle ha medieval, men sen kom vi överens om att vi inte skulle ha det. Och det blev bra, för medieval är ganska tråkigt ändå att bygga ibland. Att de så är fulla av medieval. Inte jättesnyggt. I alla fall, men det här huset, liksom, det ser helt fantastiskt ut. Jag kan ju inte säga att det är dåligt, liksom, så. Ja. Gustatis. Nej, men i alla fall, där borta har vi sån. Och här borta har vi också sån. Så det är lite skumt där. Men någon murslags kommer vi också bygga här. Jag har planer på murar och lite sånt. Men vi fortsätter. Här har vi då vår nedvortal. Det är jag som håller på. Det ska vara typ trä här. Men jag började fast jag inte avslutat det. Jag har 47 dias. Den här är jättefina picken. Klänger jag in den. Lite brännstavar. Ja, vi håller på med en blaze farm, så det är därför jag har så mycket blaze. Det var jag och Redstone 327. Eller Anton kan jag också bara säga. Här är då ett hus som jag vill inte riva det, eftersom det är det första huset som byggdes på servern. Ja, men nu är det, den här väggen är borttagen, för det skulle bli en shunting hus, men ja. Det kom, på något sätt kommer vi sätta typ så här kallar runt eller någonting. Något så det ser snyggt. Här är mina kistor, för här bodde Seaboy förut. Men jag tog över det, fanns spelande på server nu. Antingen var det det, eller så var vi tvungna att riva det. Och jag valde att liksom hellre behålla det än att riva det. Jag vet att jag kanske river det i alla fall. Men det var bara, först tänkte jag ha det, men... Det blev inte så jättebra. Så det där är jag mycket mer nöjd med. Ja, men det var då det. Det var nog alla husen i staden. Så där, då var jag tillbaka, sorry för det, men jag var tvungen att säga till och få lite bakgrundsljud, och jag vill ju inte göra er störda. Men ja, så jag vet inte hur långt vi har gått på det här avsnittet, men jag kommer stänga av nu till kolla hur långt det är kvar. Antingen kommer vi bygga på huset, eller så kommer vi in the nether och kika lite på min farm. Men vi hörs alla på, så hej då. Känns som att nu var jag tillbaka här. Jag kollade och det är 9 minuter har gått. Så ja, vi har en liten tid kvar. Jag kanske gör det här videoklippet typ 20 minuter, 15 minuter. Jag vet inte. De andra kommer nog vara lite längre. Men det var för att jag inte hade planerat helt vad jag skulle göra idag. Det var mer bara att jag skulle spela in någon slags avvisningsvideo. Men jag tänker bygga på huset. Så jag har bestämt mig. Den här farmen kommer jag att titta på senare. Och jag vill också säga att det kommer inte komma upp videos på 2 veckor nu. För jag ska bort. Men det kommer nog komma upp. Jag ska försöka dagligen tills på söndag. För det är då jag åker. Kanske faktiskt kommer upp ett litet skidmontage. Jag är inte bra på att åka skidor. Men jag är bra på att
montagera, eller åter, göra en montage kanske. Jag ska försöka redigera det så väl jag kan. Och när jag säger så väl jag kan så menar jag typ såhär lite dunka med After Effects. Ja. Och lite vad ska jag säga nu? Nu tappar jag ordet, så sorry för det. Och lite klippningar och sånt där. Det är typ det. Vi får se. Oj. Det här ser så snyggt ut alltså. Jag rekommenderar det här säkert på typ Last Pack eller någonting. Okej, så vi, här ska den här gå upp. Snyska, oj nej, fel. Så, vi går upp med den här. Så där. Och lägger sten där. Där. Och så där. Det är bara jag inne på servern så det är lite tomt kanske, men ja. Så. Nej, det blir här fel. Nej. Det där är fel. Jag har ingen spade. Vad har min spade tagit vägen? Jag har ingen aning, men ja. Så. Så, zombie, vi ska döda den. Så, 1, 2, 3, 4. 2, 1, 2, 3, 4. 2, 1, 2, 3, 4. Nej, den ska ner i snäpp. Så. Jag får ta bort all den här dörten sen. Kanske borde en sån där spade. Jag känner det skulle nog löna sig en del. 2. Nej, så. Fyra, så. Sådär. Det blir nice. Oj. Jag kommer bara med trä. Mycket med trä. Räckte inte ens det första. Men vi kan gå hit. Jag tror vi ska sova lite mer. Jag ska leta efter en säng. Eller crafta en säng. Vi får se. Och se vad jag hittar. Nej, vi kan sova i den här. Nej, den där kommer säkert försvinna. Och så kommer vi bara dö. Det är inte nice. Säng. Säng, där har vi min spade. Okej, vi får sova i Daniels igen. Ja, och med den här sovningen så avslutar jag avsnittet. Ha det bra, glöm inte att likea videon och hejdå.